Stort tack till Lidl som sponsrar tredje säsongen av Marcus bjuder in. Välkomna tillbaka till Marcus bjuder in. Nästa gäst som ska ta plats i köket har jag träffat en gång för 20 år sedan. Jag som är besatt av sport har ju följt den här personen väldigt länge. Han i fråga är inte ett dugg intresserad av sport. Jättekonstigt. Uppgiften, steka fläskkotletter saftiga. Det får vi se hur det går. Ja, men jag hoppas att han ska förändra mitt liv, naturligtvis. För jag är dålig på att laga mat. Man brukar säga att det handlar om känsla och sådär. Så det kanske jag kan ha någonstans, men jag kan ingenting. Så nu vill jag verkligen lära mig. Micke Leinegard. Marcus Aujalay. Skål och välkommen. Tack. Ja, det är bra att vi inte ses för ofta. Ja, jag tänkte på det här. Det var 20 år sedan sist vi sågs. Ja, det var det. Har vi kommit fram till. Ja. På en matmässa någonstans. Ja. Tycke uppstod. Ja. Eller då tänker folk, varför har ni inte umgåtts då? Ja, nej, men alla har fullt upp med sitt. Jag sa i intro när jag presenterade dig då, jag avslöjade liksom inte ditt namn, men eftersom jag är sportintresserad så måste vi bara dra plåster på den. Ja. Jag förknippar ju dig med sport eftersom jag har vuxit upp och kollat på Sportspegeln och allt sånt där. Precis. Men du är ju inte så jättemycket sportintresserad. Nej, jag är inte det. Och jag får leva med det då, att det var så jag blev rikskänd på tv-sporten. Men jag tackade jag med tvekan till det jobbet, för att jag kände att det ska vara någon riktig sportnörd här. Va? Men det var ett för bra jobb, helt enkelt, för att tacka nej till. Ja, ja. Jag har dukat fram, jag har fått i uppgift då att jag ska steka fläskkotletter. Ja. Som du tydligen har lite svårt att få till. Ja, alltså anledningen är att jag har en familj då som är otroligt matkräsen på fel sätt. De äter, som min fru säger, jag äter bara sopor. Alltså hon äter halvfabrikat. Ja. Och så fort jag försöker någonting så är det konstigt. Och då tänker jag, dels är det billigt med fläskkotlett. Mm. Och så är det kan alla äta. Ja. Men jag får aldrig till det. Vad är problemet du upplever? De blir torra, tråkiga, sulor liksom. Ja. Jag har inte fått med direktiven så att jag har köpt fläskkotletter. Mm. Sen har jag potatis, jag tänkte göra en liten potatisvariant. Att jag kommer riva potatisen och lägga dem i såna här formar. Oj. Med lite smör i och sådär. Så sätter man dem i ugnen som står på 220 grader. Därför att då slipper man liksom tänka på potatisen, så att vi kan lägga fokus på att få till fläskkotletterna då. Så att det är också väldigt bra, för ingen i familjen, barnen ska jag säga, gillar inte potatis. De gillar det här potatis. Kan vara ett sätt att sälja in det. Det är bra. Ja, vi hoppas att Och sen så har jag hittat fina små späda morötter som jag tänkte koka in i lite smör med timjan, vitlök. Oj. Hur låter det? Fantastiskt. Och ska jag en snabb sås i pannan från fläskkotletter, så att du liksom får ett tips om... Ja, bra. För det kan jag inte heller. Nej, okej. Okay. Ja, så jag kommer steka dem och sen kommer vi göra en snabb sås och så får de ligga där och så blir... Ja, vi får se hur det blir. Det låter strålande. Men i övrigt, du är ju lång... Mm. Det ser ju välmående ut. Har du liksom alltid ätit vällagad god mat? Eller? Nej, men det där har vi pratat mycket om. Jag och mina fyra syskon. Ja. Vi blev ju långa och oförskämt friska. Ja. Men vi var ju rätt fattiga när vi var små. Så vi har liksom pratat om det där. Hur kan det komma sig? Hur går det ihop? Tills vi insåg att jag är född på 60-talet. Och då var det ju halvfabrikat. Mm. Konservburkar och såna här fryslådor. Det åt ju aldrig vi. För det var ju det dyra och det coola. Så morsan, hon gick till charkdisken och tiggde liksom, du vet, skav och rester och odlade själv potatis. Vi såg i efterhand att vi fick ju bättre mat än våra, märkligt nog. Just det. Så hon gjorde ju så för att hon var tvungen. Hon tyckte inte om att laga mat. Hon sa det ofta, tänk om man bara kunde ta ett piller. Ja. För det var ju jobbigt att få ihop det liksom. Men jag gissar att det är därför, det blev rätt bra mat. Ja. Jag ska bara få igång den här potatisen, tänkte jag. Och fast potatis... Jag tycker det är alltid enklast att riva den i en form eller någonting, så slipper det bli så kladdigt och geggigt. Ja, det är liksom. Bra. Men du, fast. Varför ska det vara fast? Därför att mjölig potatis, eller jag ska säga fast potatis, den håller ihop lite bättre. Och jag tycker att det gör sig bra när man ska ungsteka den och så vidare. Blir det bättre al dente, alltså tugg? Nej, den kan bli, alltså den blir lite krispigare. Ja. Mjölig potatis är perfekt om man vill ha en mosig potatis. Eller om man ska göra en potatis som ska vara frasig utanpå men väldigt, väldigt mjuk inuti. Okay.
Så att om man ska göra ugnsrostad potatis och man har mjölig potatis så kan man koka den först, skala i bitar i riktigt med saltat vatten. Sen har man på lite smör och olja och rostar den i ugnen. Då kan det bli riktigt spröd utanpå och sen blir den som, nästan som potatismos inuti. Ja, men den här ska ju hålla ihop och vara lite fastare eftersom jag ska lägga det i de här formarna. Just det. Och då är det enklast att bara riva det rakt ner i formen sen. Men det här kommer räcka till de potatisarna vi ska göra. Nu körde du de stora hålen i rivjärnet. Ja, så den är grovriven. Ja. Antingen kan man ju pressa ur vätskan här nu så att den blir liksom torrare. Eller så kan man bara ta det som det är och lägga i formen. Och vad är skillnaden? Om man till exempel ska göra rårakor så kramar man ur all vätska. Därför att man vill ha dem så torra som möjligt så att de blir riktigt spröda. Och det kan man absolut göra. Men om man tar den här potatisen nu direkt och lägger i de här formarna så behöver man inte göra det. Och då behåller man ju mycket mer av potatisstärkelsen i. Det man ska tänka på är att vänta med att salta dem, för saltet drar ju ur vätska. Ja, och då kan det bli lite rinnigt. Så att det gäller att förbereda allting så att man verkligen bara kan stoppa dem i formarna och in i ugnen. Då brukar jag alltid göra så här, att jag har en plåt med papper. Mm. För då slipper man, för det kommer bubbla över lite grann och bli lite kladd. Då kan man bara slänga pappret så slipper man diska plåten. Ja, ja. Perfekt. Så lite smält smör. Så man bara kan pensla formarna så att det inte fastnar i. Mm. Resten av smöret häller jag på här. Ja, gott. Ja, det är gott. Han slicker på så att jag får ur allt. Men här kan man ju också välja, äter man inte smör kan man ju bara ha lite olja. Ja, men precis. Så det går jättebra. Men vad är ditt bästa tips för någon olja som är nästan lika gott som smör? Alltså det är svårt att säga, därför det beror lite på, alltså en riktigt god olivolja, jättebra, men då smakar det olivolja. Ja. Och det är inte säkert att man vill ha den smaken. Nej, alltid, precis. Men det kan ju passa väldigt bra till många saker. Mm. Annars är det ju en bra naturell olja, alltså neutral som inte smakar så mycket. Däremot om man då värmer oljan, en neutral olja, så kan du ha i lite vitlök, du kan ha chili, örter, så att du sätter smak på oljan. Nu saltar jag. Och potatis kräver ju oftast lite mer salt än vad man tror. Jag ser det. Ja. Och många har ju tyckt att men gud vad det saltar mycket, men det är oftast det som man missar hemma, att man inte saltar tillräckligt mycket, och det är väl det som många upplever när man går på restaurang, att det är så himla gott för att man har saltat tillräckligt. Nu tar jag bara den här potatisen och behåller luftigheten i den och lägger den i såna här formar. Och det här tycker jag är, det är ett otroligt smidigt sätt, så slipper man stå och steka, passa. Ja, verkligen. Och då har man ju tid. Ta en kall öl eller något sånt där. Det är alltid bra. Det ser otroligt gott ut. Där. I sin enkelhet. Det här är ju bara då potatis, smör, salt. Mm. Jag ska bara säga, jag tar en liten sån här sked bara. För då kan man dra den runt så man får den lite toppig. Så håller den ihop bättre. Ja. Och då blir det lite snyggare kanske. 220 grader. Ja. Kommer ta ungefär 35 minuter. Och hur är det då med grönsaker hemma? Är det svårt? Det är svårt. Ja. Ett barn äter tomat, ett barn äter gurka. I stort sett inget annat. Morötter, det går inte. Nej, det går inte. Tyvärr, jag och frun såklart. Vi får ju se. Nu hoppas vi då att du testar det här i alla fall. Då. Smör. Jag hänger ut min familj nu som ni märker. De får stå ut med det. Men upp den bitterheten som jag gör, allt de säger nej till. Nu kommer jag tillaga med, så jag kommer koka in dem kan man säga. Så att jag kommer inte koka dem i massa saltat vatten och hälla av vattnet. Nu kommer jag på ett annat sätt så man behåller så mycket smak som möjligt i de här morötterna. Ja. Smör. Lite vatten. Salt. Sen tar jag lite svartpeppar här i. Mm. Färsk timjan. Sen tar jag en vitlöksklyfta. Och det här ska bli kul att se hur du gör med vitlök. Vad tänkte du då? Nej, men det är ju en brottningsmatch varje gång. Vad är det som är jobbigt då? Ja, men det är så att få bort det här frasiga
höljet och sen ja. Att få... Ja, nej, men det skulle bli kul att se. Jag brukar bara trycka till den. Okay. Men i det här fallet så kommer, ska ju inte vitlöken ätas. Så att man kan bara lägga ner den helt så. Aha. Det kommer ge tillräckligt med smak i, till de här morötterna. Då fick jag inte se dig hacka. Ah, ja, det kan vi ta en annan gång. Jag kan hacka upp en vitlöksklyfta sen så du får se det. Ja. Sen lägger jag bara ner morötterna så här. Mm-hmm. Så robust. Ja. Sen lock på. Och sen får de gå där. Och de kommer vara klara ungefär samtidigt som potatisen och fläskkotletterna med såsen. Sakta, sakta får de bara koka in nu. Och potatisen ska vara 35 minuter och de här då 25 ungefär. Ja, ja. De kan stå en halvtimme. Det beror ju lite också på vilken värme. Ja. Nu är jag, nu har jag satt dem på medelvärme. Så att när jag känner att jag börjar liksom, det börjar bli klart där och fler, då kan jag höja upp om jag känner att de inte är riktigt. Just det. Men vitlök, annars brukar jag göra så här då, att jag, om man bara ska finhacka vitlöken. Mm. Det enklaste är ju att slå till den lite så att den spricker upp. Ja. Sen kan man ju då ganska enkelt ta bort skalet. Och då har man ju också redan krossat den lite grann. Och då är det ju bara att hacka på. Då är den ju redan nu ganska finhackad. Och sen är det ju bara att hacka över då. Hur kändes det? Nej, det var fantastiskt förstås. När du gör. Men du gör inte så? Jo, jo. Du, eller alltså, står du och skalar dem och sen hackar? Och... Nej, jag förut så skalar jag dem. Men nu brukar jag först knäppa bort den här. Ja. Och sen pressa. Ja. Men det där såg ju enklare ut. Men det ser enkelt ut när någon kan. Så. Jo, men så jag ska tjuvtitta på det här sen. Ja, det får du göra, precis. Och nu kan jag väl använda den här vitlöken. När vi ändå hackat upp den så får jag använda den då i till fläskkotletterna. Mm. För de ska stekas i olja och smör. Ja. I panna. Mm. Brukar du göra så att du steker dem tills du upplever att de är klara? Alltså jag har ju den egenheten att jag gillar ju till exempel, jag gillar ju fläskkött. Ja. Och jag vill ha knaperstekta bacon till exempel. Ja. Och jag vill ha stekyta på fläskbitar. Ja. Och sen på restaurang där de är nästan alltid så ljusa och släta. Ja, okej. Okay. Det gillar inte jag riktigt. Nej. Du vill ha bra stekyta på. Ja. Så jag brukar brassa på först. Ja. Och sen var det morsan som berättade, för jag åt någon fläskkotlett hos henne som var jättegod och mör. Då lägger hon in i ugnen efteråt. Mm. Och då känner jag bara, men nu är jag lost, nu vet inte jag hur länge och sånt där. Så därför är jag nyfiken, jag har aldrig fått till det. Jag har ju, man kan ju göra på olika sätt. Det finns, och jag har gjort på kanalen tidigare när jag stek fläskkotletter, och då kan man ju sätta ugnen på 100 grader. Okej. Okay. Och då bryner man dem först så att du får bra stekyta, men att de fortfarande rår i mitten. Sen sätter man in dem i ugnen på 100 grader så att de sakta, sakta bara får... Men då ganska länge, va? Nej, det brukar... Alltså sådana här fläskkotletter, det räcker med att de är inne i ugnen i 10-12 minuter. Aha, okay. För att de behåller ju grundvärmen från pannan. Ja. Men nu står ju den här ugnen på 220 grader. Ja. Därför kan vi ju inte använda ugnen nu. För det är för varmt då? Det är för varmt, för då kommer de bli torra. Aha. Så jag brukar göra så här då. Att jag bryner dem i pannan och sen lyfter jag ur dem. Ja. Och sen så färdigställer jag såsen. Och sen så lägger jag tillbaka dem i såsen så får de bara snabbt uppkok. Aha, okej. Okay. För att få bra stekyta så är det ju en fördel om de är ganska torra. Okej. Okay. Och hur varmt ska det vara i pannan då? Nu är det, står det på 10 av 12. Okay. Så att det ska vara ganska varmt. Mm. Så att man liksom ger dem en stekyta. Då kan man krydda med salt. Det gör du innan alltså? Ja, jag brukar göra. Det är olika, men nu kryddar jag innan. Och ett tips till alla som har svårt att salta, alltså att man håller ganska högt upp. Mm. För då faller ju saltet ner så det blir en jämn yta på. För saltar man här är det rätt svårt att fördela saltet. Och du har alltid saltet löst i en skål så här. Du häller aldrig ur... Nej, jag har alltid så här hemma. Det är mycket smidigare. Mm. Framförallt så blir det enklare om man känner att man vill ha mer salt i någonting. Ja. Då slipper man hämta det där paketet. Också. Just det. Lite peppar. Och sen brukar jag då ha lite vanlig rapsolja. Mm. Är den smaklös? Den här är smaklös. Ja. Den bidrar bara till att få upp temperaturen. Alltså att ha
Har jag bara smör och en varm panna så är det väldigt lätt att smöret bränner. Ah. Och då ger det en bismak till hela. Det går aldrig att rädda. Nej. Men har man lite olja i så klarar smöret av en högre temperatur. Mm. Och vad är det här för typ av panna? Det är inte en teflonpanna, va? Eller vad är det? Nej, det är inte, alltså, den är ju belagd, men den är, jag vet inte exakt vad det här materialet heter. Men du kan använda en metall... Nej, det ska jag helst inte göra. Men jag kommer ju bara använda det till att vända kotletterna. När man har lagt i då köttet här nu, så ska man ju helst inte röra på dem, utan att de får ligga still. Okay. Så, för då får man ju bättre stekyta, plus att de här kyler också ner temperaturen i pannan. Det glömmer man ju ofta bort. Man fyller stekpannan med vad det nu är. Så kyler det ner temperaturen. Så då vill man ju snabbt få tillbaka temperaturen så att man får den där stekytan. Och då ska de ligga stilla? Då ska de bara ligga stilla, så ska man inte röra. För det finns ju ändå delar i pannan här som inte har kontakt med råvaran. Och då hjälper det till att det liksom får tillbaka värmen. Och sen salta på andra sidan. Du la ner saltsidan mot... Saltsidan neråt, ja. Här har jag redan ett gäng misstag jag har. Som vad? Ja, men till exempel att jag väntar med att salta. Ja, men det... Efteråt. Ja. Och att jag håller på att pilla med hela tiden. Ja, men det är också en liten sjukdom. Man vill vara med och pilla. Kolla. För det känns som att då lagar man mat. Ja, ja, men det är lurt. Man vill röra, då är man aktiv på något sätt. Men nu kan man bara låta dem där vara. Ja. Kan man ju försiktigt titta på dem. Ja, fantastiskt. Och så doftar det ju helt ljuvligt nu. Vet du vad? Det här var jag rädd för innan, att du skulle tycka att stekyta var onyttigt på något sätt. Jaha, nej, men det är gott. Alltså det är, jättegott. Men jag trodde du skulle säga, nej, inte bra. Nej. Jag tycker det är gott med stekyta. Det viktiga här är bara att nu är det ju, kan man säga att det är en lagom temperatur, för det får inte bli för varmt så att det bränner. Nej. Men har man då också lite olja i så hjälper det till att smöret klarar sig. Och sen kan man vända på dem. Jag vet inte vad det är som gör att de är så oerhört vackra jämfört med när jag steker. Det ser inte så bra ut då, va? Det här är en njutning för både ögat och näsan. Vad bra. Doftkörtlarna. Ja, just det. De blir bananiga så här. Lite grann, ja. Då precis. Kan man peta lite. Då kan man bara peta ner lite grann. Ja. Nu är de ju här fortfarande helt råa i mitten. Ja. Så nu tar jag ur dem i pannan. För det som händer nu är ju när de får vila. Mm. Då köttet fortsätter ju tillagas nu av sin egen värme som man har fått från pannan. Ja. Hur länge? Ja, men nu får de stå tills såsen är klar. Så den ska vi göra nu. Då börjar jag med att tillsätta bara lite vatten här i. Och nu är det en del smak i den där. Väldigt mycket smak. Ja. Och nu kan jag sänka temperaturen här i. Så nu behöver det inte stormkoka. Men det är ju väldigt mycket smak som sitter här i. Och då brukar jag alltid ha en slickepott så att man skrapar ner från kanterna så att man verkligen får med allt. Och du ser ju liksom färgen på den här skyn redan. Ja. Och man kan göra så nu bara att man kokar ihop det här lätt och sen har du ju en färdig stekskyn. Som man kan använda som sås bara? Som man kan använda som sås. Om man nu har ris till exempel, ja, så är det jättegott att blöta upp riset med skyn. Men nu, det här var inte planerat, men nu har jag lite extra hackad vitlök här och den får inte förgås, så då kör jag den. Sen vet jag inte hur det är med senap hemma. Är det något ni använder? Ja, men det går. Om man smugglar ner den. Ja, då gör vi det. Så barnen inte ser. Men ni kommer inte se. Ni kommer inte märka det här. Nej. Jag ser åt dem att titta bort just nu. Ja, just nu kan ni titta bort. Lite Dijon-senap. Lite vitt vin. Ja. Brukar du ha det i mat? Ja, när jag steker lax. Det är den enda fisk jag kan laga. Det får vi ta nästa gång jag kommer. Ja. Lära mig laga fisk. Okej. Okay. Ja. Men steka lax är okej, okay. Det funkar. Ja. Och då kör jag lite vitt vin. Jag brukar alltid ha något form av torrt vitt vin hemma till matlagning. För jag tycker att det blir så otroligt lyxig smak av att ha lite vin i maten till vardags. Mm. Ja, men på restaurang så har man ju ofta vin i såser och sådär. Men just hemma till vardags med fläskkotletter och sådär så blir det så otroligt gott. Men det funkar med vitt?
Eller det ska vara vitt. Jag tycker att det, till det här så tycker jag att det passar bättre med vitt vin. För att det är vitlök, det är timjan, det är lite smör, potatisen som är liksom ganska snäll och sådär. Så att det här passar jättebra. Mm. Till fläsk är det jättegott med vitt vin. Och hur mycket häller du i då? En halv deciliter? Ja, en deciliter. Ja. Sen kan man lägga i lite timjan bara för att knyta ihop smaken med morötterna. Mm. Det är ju sånt där också. Man ska ju veta då vad som passar till vad. Ja, men samtidigt så är det inte, det behöver inte vara jättesvårt egentligen. Men också att ha lite färska örter hemma. Ja. Sätter ju också piff på. Jag odlar basilika. Ja, du ser det. Jag ska få såna här, vad heter det, sollampor, vad heter det? Ja, okej. Okay. Ja. Ja. Växtbelysning och så har jag två rader och en liten hylla. Och det kan man ha här i, färsk basilika, plocka ner. Ja. Morötterna får vi kolla till här då. Magnifico. Så de får stå där, det är en stund kvar. Och det jag kommer göra på slutet är att jag kommer ta bort locket och sen så kommer jag koka bort den sista vätskan, för då blir de riktigt glaserade och då ligger ju smöret kvar så att de blir riktigt. Ja, det kommer kännas sen. Mm. Mm. Nu kommer jag i lite grädde i det här. Ja. Lite. Så. 2 deciliter. Och nu får det här koka ihop. Ja. 4-5 minuter. Då är det dags att kolla potatisen. Sen ska vi slutföra fläskkotletten här. Så det börjar dra ihop sig. Men det här, liksom, ja. Det här reder du ingenting? Ingen mjöl? Den här kommer jag inte reda, utan den här kommer bli som en, vad ska man säga, som en gräddsky. Okej. Okay. Här får man då välja såklart vilken konsistens man vill ha. Mm. Den blir tjockare ju längre den. Exakt. Och det är också fördelen med att ha en ganska vid panna. Mm. För då reducerar ju såsen ner fortare. Än om du har en smal hög panna. Ja, då tar det ju mycket längre tid att få den konsistensen man vill. Och tanken med den här såsen är också att det ska vara en snabb sås. Som inte tar för lång tid och behöver koka för länge. Just det. Jag ska ha lite salt i den här. Vill du prova redan nu? Gärna. Jag hoppades att du skulle fråga. Oj. Oj. Är den på rätt väg? Ja, men det här är någon slags magi, trolldom. Bara när allting liksom är... Det känns som att man skulle kunna, om man var duktig på det, förklara i lager smaksensationen av den här lilla såsskeden. Men den, jag kan ju inte sånt. Den riktiga magin kommer uppstå. Ser du nu här att fläskkotletten har också då släppt lite köttsaft? Ja, just det. Ja. Och det här är ju liksom det som kommer göra den stora skillnaden i den här såsen. Om vi kollar i ugnen snabbt här nu så är det ju, de börjar ju få fin färg. Nu vart de här ganska små så man får ju 2 stycken per person. Ja. Men de här är ju klara om några minuter. Ja, just det. De ska ha så mycket färg. Ja, de ska vara liksom så att de får lite karaktär och yta på. Mm. Så nu gör jag så här att jag lägger ner fläskkotletterna här i. Och sen på dem är det här. Jag sitter där och blir tårögd. Fläskkotlet är ju lite av min... varit länge. Min favorit matingrediens. Men, och just därför är det så tråkigt att jag aldrig får till det riktigt. Men förhoppningsvis har du fått lite tips. Det är därför jag är här. Nu tar jag bort locket på morötterna. Ja, just det. Och det var för att de skulle... För nu vill jag att vätskan ska försvinna från pannan. Okay. Och då kan man känna på dem. De är perfekta, de har en liten kärna kvar. Mm. Och nu höjer jag upp värmen här. Så att när vätskan då har kokat in i morötterna och ångar bort, då är det ju bara smöret, vitlöken och timjan kvar. Mm. Och då kommer det lägga sig runt och bli väldigt gott, tycker jag i alla fall. Jag vet inte om jag ska sälja in det där till barnen bara. Morötterna? Jag kan ju inte låtsas som att det inte är morötter. Men... Nej, men sen är det så där. Att ibland kanske det är så att om man gör någonting som man själv tycker om väldigt mycket och äter och njuter av det. Ja. Tids nog så kanske de blir nyfikna. Mm.
Får jag smaka? Får jag smaka? Ja. Sen kan man då ösa dem lite så här. Man får lite smak av såsen. Nu stänger jag av plattan här. Ja. Och jag brukar göra så här, jag känner lite grann på dem så här. Och nu är de ju tillräckligt stekta. De har en lite lätt rosa kärna. Men nu får de bara stå på eftervärme. Ja. För du vill inte ha något rosa i en fläskbit? Jättelite kan det vara. Okay. Men det viktiga är när man skär det, om man tänker att köttsaften bör ju vara klar, eller om man säger genomskinlig. Ja. Den ska inte vara rosa. Nej. Men däremot om köttet är lätt rosa och köttsaften är liksom klar. Då det gör inget. Det gör inget. Och vilken skillnad det är på morötterna. Ja. De glänser nu. För nu har ju då nästan allt vatten försvunnit. Och då kan jag göra så här att jag tar bort vitlöken och de grova timjanskvistarna. För de har gjort sitt. Men bladen som ligger kvar ger ju bara god smak. Mm. Nu har ju vätskan försvunnit och nu kan man se att det är skillnad i den här pannan. För nu är det bara smöret och du ser att de börjar bli glansiga, fina. Mm. Och då om man är osäker så kan man ju ta en morot och smaka på så att det är tillräckligt med sälta. Mm. Ja, tack. Ja, det är så. Mm, jättegott. Nu har jag sagt jättegott två gånger, men ja, det går bra. Jag har ju en egen liten beskrivning av hur jag är som ätare. Jag brukar säga att jag är svärmorsdrömmarnas svärmorsdröm i det avseendet att jag äter allt. Antingen gott eller jättegott. Det är två lägen. Så det är roligt att bjuda mig på mat, tror jag. Nu kan man ju välja då, vad det gäller såsen här, så kan man ju välja om man vill sila av den. Mm. Eller om man vill bara ta den direkt ur pannan. Så det beror lite på hur elegant man vill ha sin sås helt enkelt. Mm. Jag tänker att vi silar av den så att man kan liksom göra ett litet snyggare upplägg. Så att då... Nu tar jag över de här så här. De är så snygga också. Ja. Sen kan man då ta... Jag tror jag får köpa upp mig på lite kastruller också. Stekpannor och grejer. Ja, men det är ju skönt att ha... ändå... stekpannor och så, så man känner att det inte blir jobbigt när man ska laga mat. Nej. Alltså, man vill ju ändå ha... tillräckligt så man kan sila av en sås eller vad det nu kan vara. Exakt. Sen tar jag det. Det är bra att ha allting förberett så jag tar lite persilja här. Mm. Som jag också då ska bara hacka över. Lite grovt. Då ska vi lägga upp det här då. Mm. Jag lägger upp den till dig först här nu. Mm. Då kan man bara ta med en liten sked så här, för att de blir ju lätt... Det man ser på potatisen här nu är att de blir ju också då karamelliserade i botten. Shit, vad gott det ser ut. Och vill man ha en större så fyller man ju bara upp dem med mer potatis. Får du passa på att frossa i morötter nu då, eftersom du inte är hemma. Exakt. Vad tror du? Nej, det ser ju helt... Det ser ut som ur något glansigt magasin. Ja, det är... Så, varsågod. Tackar. Nu, det här är sanningens minut, du vet det va? Ja, jag vet. Jag har ju levt ett långt liv och aldrig lyckats med fläskkotletter. Tycker du att jag ska
Ta allt. Man får göra som man vill. Jag brukar bara ta lite kött och sen så äter jag runt och sen äter jag tillsammans. Bra, då gör jag så. Jag var tvungen att ge en liten konstpaus. Det är fantastiskt. Ja, tack. Det är fantastiskt. Jag hade smakat här själv så jag kände att de var okej. Men det, man vet aldrig vad gästen tycker. Så att det, och det är ju det viktigaste. Shit, vad gott det här var. Vad bra. Det har du gjort bra, Marcus. Tack snälla. Mina älskade söner. Om inte ni gillar den här potatisen, då blir det dataspelsförbud i alla fall en timme. Jag tänker att alltså ibland så måste man lyxa till det. Det här kan man ju inte äta varje dag. Nej. Men man kan lyxa till vardagen så här ibland. Mm. Och det här är ju en festmåltid också tycker jag. Men det viktiga är väl variationen. Men, och det allra viktigaste var väl att du fick lite tips hur du skulle steka fläskkotletter. Fantastiskt. Tack för det. Tack snälla för att du kom. Det var en ära att ha det här. Som du brukar säga i Mästarnas mästare. Exakt. Det har varit en ära att ha det här. Det har varit en ännu större ära att vara här. Skål. Skål. Och till er som tittar så finns ju ingredienserna på numera då Micke Leijnegards världsberömda fläskkotlett med timjans små rötter, dragongräddsky och ungsrossad potatis i texten under klippet som alltid. Missa inte det. Nej. Vi ses.